Tänk dig in i det här scenariot. Du är ute på en solig sommaräng. Du kanske sitter och har en picknick med en nära vän eller familj eller så. Ni sitter och har det trevligt. Men helt plötsligt så kommer en drake flygande på himlen. Men du räds inte. Du ser den här draken, han sprutar eld överallt, han bränner ner ställen. Men du ser den här draken och du hoppar upp och du flyger mot den draken. Tar fram dina magiska krafter, skjuter eldbollar på honom, kanske skjuter blixtar, besegrar den här draken och du kommer ner och är en hjälte. Det kanske låter som en film eller en bok det här. Men det här kan du faktiskt uppleva på riktigt. Det här kan du faktiskt uppleva som att det vore på riktigt. Vad pratar jag om då? Jag pratar om lucida drömmar. På svenska kallas de klardrömmar. Det är alltså lucida drömmar är att man vaknar inuti sin dröm och vet att man drömmer. Man är helt medveten om att man drömmer. Man vet om att man ligger i sin säng. Och att det här som händer just nu händer endast i mitt huvud. Så det som händer då är att du får kontroll över hela världen. Hela världen står då till ditt förfogande. Och man kan tro att men drömmar, de är så abstrakta, de är så udda. Man känner av att en dröm, det känns inte som på riktigt. Men det är faktiskt det har fått lite om bakfoten. För att när man får en klar dröm, när man får en lucid dröm, så blir det extremt verkligt. Det blir verkligen, hela drömmen blir så levande. Så om du tänker dig, om du kollar runt i ditt rum nu, eller kollar runt vart du är, och tänker hur verkligt allting är. För det här är verkligheten. Du ser alla små detaljer, du ser människor prata, du ser alla små saker, alla små detaljer överallt. Tänk dig då att det här är endast i ditt huvud. Så verklig är en lucid dröm. Hela världen finns, men endast i ditt huvud. Och du har kontroll över hela världen. Du kan få det att regna, du kan teleportera dig själv. Du kan kasta eldbollar, flyga hur mycket du vill. Du kan ha sex med vem du vill också. Endast fantasin sätter gränser. Du kan göra vad du vill. Och det är exakt lika verkligt som att du sitter här just nu. Så hur får man en sån här klar dröm då? Ja, det första man ska göra är att faktiskt lära sig komma ihåg sina drömmar. För om du inte kommer ihåg dina drömmar, då kommer du inte komma ihåg en klar dröm om du får den. Eller en lucid dröm. Så det första man ska göra är att ha en drömjournal. Så skaffa en fin bok och en penna. Lägg den bredvid din säng. Och så fort du vaknar. Det är så att drömmar är lite känsliga. Så när du vaknar och börjar röra dig alldeles för mycket, då försvinner drömmen i huvudet. Men när man ligger still, helt still, och tänker på drömmen, så är den ganska tydligt i ens huvud. Försök att inte röra dig för mycket när du då vänder dig och hämtar boken och pennan och skriver ner så mycket som möjligt. Så många detaljer som du kan komma ihåg ur drömmen. Och det här behöver du göra i minst 1 till 2 veckor, varenda dag. Skriv ner, ibland får du flera drömmar per natt. En gång har jag drömt 5 drömmar på en natt och jag kunde skriva ner allihopa. Det var ganska galet faktiskt. Så 2 veckor ungefär gör det. Tills du känner att varje natt så drömmer du någonting. Och då kan du börja kolla efter gemensamma mönster i varje dröm. Vad är det som är ständigt återkommande? Det kanske kan vara att kartonger är hela tiden eller att någon säger en viss sak, eller att du ser alltid en röd häst i varje dröm, eller ett rosa träd, eller vad som helst. Det kan vara vad som helst, men det är någonting som alltid återkommer i dina drömmar. Försök hitta det, och när du väl har identifierat det och ser det, så ska du göra en drömkoll, en drömcheck. Det man gör, alltså man kollar om man drömmer. För att det som är lustigt i en dröm är att saker ändras hela tiden. Hjärnan kan bara hålla koll på 7 saker samtidigt. Ungefär 7 saker. Så när du tittar på till exempel en klocka, du tittar på den och tittar bort, och sen tittar du tillbaka på klockan, då har den ändrats helt och hållet. Då kanske klockan är 1:30 när du tittar på den första gången. Kolla bort.
kollar tillbaka igen. Och så är klockan 8:45. Eller 12 på natten. Eller, alltså, så det ändras hela tiden. Text ändras också hela tiden. Det är en drömkoll som jag brukar göra. Så kolla på den, kolla bort, kolla tillbaka igen. Har texten ändrats? Ja, då vet du att du drömmer. När jag fick min första lucida dröm så gjorde jag den drömkollen 10 gånger, minst. För att jag vägrade tro att det var en dröm. Det var så extremt verkligt. Så jag trodde jag var vaken. Jag tänkte, det här kan inte vara en dröm. Men det var sjukt häftigt. För jag insåg, jag gjorde den drömchecken. Kollade bort, fram och tillbaka, fram och tillbaka, fram och tillbaka. Och så insåg jag, okej, det här är en dröm. Jag kan alltså göra vad jag vill. Så jag började meditera. Eller inte meditera. Levitera. Jag började levitera. Jag kastade eldbollar. Jag sprang skitsamt. Jag flög. Det var fantastiskt roligt. Och forskning visar till och med att de som har klardrömmar, de är oftast mer kreativa i sitt vanliga liv. De är mer lösningsorienterade gentemot problemorienterade. Och det var en till sak. De har mer kontakt med sin mening i sitt liv. De har mer driv rent allmänhet. De känner att de tar tag i sina problem mer på ett bättre sätt än vad folk som inte klardrömmar gör. Så inte bara nog med att man får göra exakt vad man vill. Det är endast fantasin som sätter gränser. Flyga, allt möjligt. Inte nog med det, utan ditt vakna liv förbättras faktiskt också. Med alla de här fördelarna. Plus att vi sover en tredjedel av vårt liv. Varför ska vi kasta bort den tiden? Eller kasta bort den tiden? För man känner inte av ofta som man sover 8 timmar. Men tänk dig att längta till att gå och lägga dig. För att du vet att du kommer drömma en klar dröm. Och du kan göra exakt vad du vill. Det är som att hoppa in i en annan värld.